Då har vi Frida Sundgrens, eller Pia Sundgrens Storm här och Marie Niljung. Marie med pyntad för dagen med ett plåster. Just det. Efter ett litet ingrepp. Mm. Och Frida, du hänger i. Jajamän. Jajamän, bra. För nu ska vi fortsätta prata om det här tunga och svåra ämnet som suicid ju är. Därför att både Frida, Pia och Marie menar att det är livsviktigt att prata om det här. För ord kan rädda liv. Så det ska det handla om nu. Och både Pia och Marie har också skrivit böcker om sina erfarenheter av att förlora anhöriga i suicid. Och jag tänkte att vi ska börja där. Pia, skulle du vilja berätta lite om dina erfarenheter? Mm. Jag miste min son för dryga 10 år sedan i det här psykologiska olycksfallet. Han avslutade sitt liv bara 14 år gammal. Vilket ju naturligtvis vände upp och ner på livet. Det slog undan benen på oss allihopa. Och jag tycker att i det här sammanhanget så är det viktigt att lyfta in den här perspektivet av okunskapen. Att du kan aldrig tänka dig att något sånt här ska hända. Så unga framför allt. Och jag vill bidra med min bok till att lyfta att vi behöver se det som inte syns. Att det inte alltid du förstår att det här är en fråga att ställa, så att säga. Mm. Marie? Förlåt, jag griper in här lite grann. Jag hör inte riktigt vad Pia säger. Går det att lösa på något vis? Hör alla andra? Det hoppas vi, det ska vi lösa. Ja. Absolut. Och under tiden så lyssnar vi på Marie Niljungs, dina erfarenheter. Vad är det som har fått dig att börja skriva och engagera dig i det? Jag har ju börjat engagera mig i den här frågan för jag förlorade min mamma Kerstin, 97, i psykologiskt olycksfall som jag tycker är ett bättre ord än suicid och självmord. Och jag förlorade min pappa Sven i november 2006. Och idag lever jag min livsmission som är att sprida kunskap om psykologiska olycksfall, hur vi faktiskt alla kan rädda liv. Och jag vill förändra attityder kring psykisk ohälsa. Så att, jag har föreläst och jobbat med frågan i många år, men förra året så skrev jag ju då Hellre arg än död, som är en liten handbok för att liksom rusta oss med lite mer kunskap och mod och krossa många av myterna. För om vi bara höjer lägsta nivån så kommer vi kunna rädda liv, det är jag helt övertygad om. Och jag bär inte på skuld, för jag brukar säga att hade jag vetat det jag vet idag så hade inte mina föräldrar dött på det här sättet. Men jag bär ingen skuld över det, utan det är min förbannade skyldighet att sprida kunskap. Mm. Så att jag är lite ovanlig, tror jag, i det här sammanhanget, att jag är fri från skuld. Men jag tror inte heller att skuld hjälper oss framåt. Men kunskap och mod, det kommer att hjälpa oss framåt. Mm. Och det ska vi försöka prata mycket om nu, hur vi kan få den här kunskapen. Nu ser jag att Frida inte är med oss riktigt nu, så då säger jag, ifall det är Frida är på gång, ifall det är någon som inte hörde samtalet med Frida innan, så är ju hon med just för att hon också har erfarenhet av att förlora en närstående i suicid och har också skrivit en bok om det. Så hon kommer ansluta till vårt samtal snart. Men jag tänker du nämnde det lite snabbt här Marie, men du, apropå att ord är viktiga, så menar du att det är ju många som lite slentrianmässigt kanske använder ordet självmord, men du tycker inte att det är bra. Nej, självmord är ju ett gammalt ord och det innehåller en brottslig handling, och det är faktiskt inte brottsligt att ta sitt liv. Och psykologiska olycksfall förklarar mer vad det handlar om. Det är en serie omständigheter som leder fram till en katastrof. Och varför jag föredrar det ordet allra mest är att jag har mött så många efterlevande som har tackat för att det finns ett annat ord. För det tar bort skulden både från den som dog och oss som blir kvar, om man ser det som ett olycksfall. Och sen har vi faktiskt en lag som säger att kommuner ska förhindra olyckor. Och använder vi då psykologiska olycksfall som begrepp, så är det mycket kraftfullare. Så därför vill jag att vi ska faktiskt ändra betydelsen. För det är mycket mer främjande och mer kraftfullt med psykologiska olycksfall. Mm. Ja, så det går att liksom ställa lite högre krav helt enkelt om vi byter. Ja. Då försöker vi använda det idag och ska jag försöka komma ihåg det också. Jag tänker, när man tittar på böckerna, Pia, din bok den heter Det man inte pratar om, och Fridas bok heter Berätta aldrig det här. Mm. Då får man redan där en ledtråd till ett av de här problemen, att man inte pratar. Mm. Pia, vad tänker du kring tystnaden och vad den leder till?
När den här katastrofen drabbade mig så upplevde jag som om jag var den första i hela världen som hade blivit inslängd i den här katastrofen. Vilka jag än fick kontakt med, oavsett det var myndigheter, skola eller ja, vänner, så var det som om att ingen visste riktigt hur man skulle hantera det här. Det fanns liksom ingen handlingsplan. Vad händer nu? Jag fick hela tiden gissa mig till vad är nästa steg? Hur ska jag ta itu med det här? Och alltså från dag ett när en POSOM-grupp dyker upp hos mig och jag visste inte ens vilka de var. Jag fattade inte vilka de var. För alltså jag kunde aldrig tänka mig till att det kommer främmande människor in, det kommer in poliser och det kommer ambulanser och jag fattar inte riktigt hur gick det här till. Jag fick aldrig någon förklaring till någonting och det fortsatte hela vägen sen. Genom begravningen och allt administrativt som man hamnar i, bara den biten var ju jättesvår om man aldrig har varit i en sån här situation innan. Sjukskrivningen, jag fick tota ihop min egen sjukförklaring varför jag inte kunde jobba. Ungefär som om att det här hade aldrig hänt någon annan förut. Det var väldigt märkligt hela vägen. Och jag tänker att det här måste vi ju lyfta. Vi måste ju få fram, vad är det här? Vad är det som händer? Det måste finnas en handlingsplan hos alla. Inte minst, tänker jag, på arbetsplatser och i skolor. Om en personal drabbas av det här, om en elev drabbas av det. För det kan ju vara ur båda perspektiv. Så tystnadskulturen kring det här, att det skulle vara något tabu kring att prata om det här, är ju så knasigt. Alltså, det kan inte bli mer fel. Och det vet jag, Marie, du pratar ju jättemycket om det, att vi måste prata om det här. Och hade jag vetat om att det här ens var en möjlighet, ja, då kanske jag hade fått en annan chans innan det var för sent. Mm. Frida, vi pratar här om tystnaden kring psykologiska olycksfall. Vad tänker du kring det? Vad har den betytt i ditt fall? Att man inte pratar om det? Men tystnad är ju värdelöst. Jag tror egentligen alltid att tystnad är bland de största hoten vi har i samhället. Till att lösa utmaningar och problem. Det säger ju sig självt. Med tystnad kommer vi absolut ingen vart. Det är ju tillsammans vi alltid har tagit oss framåt som människor, att försöka bolla det absolut mest utmanande, det jobbigaste, det mest plågsamma vi går igenom. Det är tillsammans vi kommer att lösa det. Vi vet ju det egentligen. Så det handlar bara om att hitta verktygen. Det är som att, jag vet inte om ni har berört det, jag har inte riktigt gått av och på med uppkopplingen, men jag tänker på att vi får ju ofta lära oss hjärt-lungräddning när det kommer till fysiska problem. Om någon drunknar så springer vi liksom självklart fram och försöker rädda den här människan. Men just när det kommer till det här med psykologiska olycksfall, som Marie Nilljung säger, så står vi lite mer handfallna som människor. Vi har inte de här verktygen. Vi vet inte, vad säger man? Vi är så rädda att göra fel och säga fel saker, så då säger vi hellre ingenting tyvärr ofta. Och där tror jag vi måste lyssna till människor som sprider kunskap. Den här Marie, och massa andra fantastiska personer som verkligen kan hjälpa oss att förstå vad vi ska göra. Och du skriver i din bok att du som journalist har också fått med dig det här från början, att vi ska inte prata om det. Sant, det är ju tyvärr någonting vi får lära oss som journalister. Jag gick på journalisthögskolan i Göteborg. Jag pluggade dessutom sammanlagt 6 år på universitetet, medie- och kommunikationsvetenskap har jag en fil. Pluggat sociologi, psykologi, halva HR-programmet och diverse, och journalistprogrammet. Och jag kan säga, jag lärde mig en enda sak om självmord och kommunikation under de här 6 åren på universitetet, och det var på journalisthögskolan: vad ni än gör, berätta aldrig om självmord. Och jag kan säga att tyvärr har det inte blivit mycket bättre. Lite bättre har det blivit. Jag tycker ändå att, det märker vi inte ens minst nu det här när min bok har kommit, att det har absolut skrivits mycket. Jag tror att någon har räknat det upp mer än 400 sidor eller någonting. Så det är ju fantastiskt att vi faktiskt lyfter den här frågan nu i medier. Och att vi såklart hänvisar vidare. Är du orolig, känner du dig själv drabbad? Ja, men kontakta Mind, kontakta självmordslinjer, jourhavande präst och massa andra rekommendationer. Vilket är bra. Men jag pratade med en journalist så sent om i somras som sa att jag fick lära mig exakt samma sak när jag gick ur journalisthögskolan nu i våras. Skriv aldrig om självmord. Så det är tyvärr
oroande tycker jag. För då blir det att vi som ska vara berättare i samhället också istället blir tystnadsbärare. Och det är allvarligt. Vad säger du Marie? För jag känner ju igen den här bilden av att nej, men om vi pratar om detta så finns det en risk att man väcker tankar som inte har funnits innan eller att man inspirerar någon. Mm. Hur ser du på det? Ja, men det är en av de starkaste och farligaste myterna vi har, att vi inte ska prata om det, för väck inte den björn som sover. Och just det som Frida pratar om, att man inte ska rapportera om det. Nej, man ska inte rapportera detaljer om vad som har hänt, men man måste ju börja lyfta frågan. För om vi inte lyfter frågan, om inte journalister skriver om det, så är det heller inget problem som inga politiker tar hand om. Så att vi måste börja lyfta frågan. Och det är inte så att man får en bra idé om du ställer frågan. Det är mycket, alltså, att börja prata om det tar ju också bort skammen och skulden. Om jag skulle ställa frågan till dig att ja, men är det så att du funderar på att ta ditt liv? Och du säger nej, så är det inte. Så har jag ändå sänt ett budskap till dig att det här är okej att prata om. Du kan vända dig till mig. Och är det så att du säger nej, så är det inte. Men jo, så kanske det är. Då får du ändå en signal som du ska ta på allvar att kanske söka hjälp. Eller du bör ju söka hjälp om du har självmordstankar. Och att förstå att det är inget konstigt, det är inget ovanligt att ha. Men vi får inte låta tankarna gå till handling. Och då måste vi runt omkring vara observanta och se varningssignalerna. Lägga pusslet innan och rusta oss med mer kunskap. Så att vi måste börja prata om det. Mm. Och det har ju både Frida och Pia gjort genom sina böcker. Och du Pia, du började ju med att blogga om dina upplevelser. Vad har dina texter och boken betytt för andra? Har du fått någon respons? Ja, jättemycket fin respons. Och det räcker att en person hör av sig och säger att åh, vad jag känner igen mig. Vad skönt att du sätter ord på det här. Precis så här var det för mig. Och många som har sagt att jag har aldrig pratat med någon i hela världen om det här. Men nu känner jag att jag kan känna igen mig och vet att jag inte är ensam. Och jag tänker, jag fyller i lite där du pratar om Maria, att vi behöver lyfta det här. Och jag tänker, alla unga, när ska vi föra in livskunskap i deras värld? När ska vi tala om att det är okej att vara ledsen en dag? Att livet består inte av 365 dagar om året lyckliga dagar. Det är inte så det ser ut. Och verktygen, vad gör jag när jag är ledsen, när jag mår dåligt? För söka hjälp är inte så enkelt. Vart vänder jag mig? Och jag tänker att det är skolans ansvar faktiskt. Nu gör vi om sex- och samlevnadsundervisningen. Ja, men det här är också lika viktigt. Mm. Vi behöver revolutionera den här undervisningen också. Livskunskapen, när kommer den in? Mm. När kan jag få lära mig att hantera livet? Då ska jag passa på och den väldigt bra idén som min äldste son hade när han gick ur nian, så sa han, varför gör man inget vettigt sista veckan innan sommarlovet? Tänk om vi kunde använda sista veckan på sommarlovet, innan sommarlovet, från förskoleklass upp till gymnasiet och prata om livskunskap. Mm. Rusta barn från allt med ekonomi, känslor, tutti, så hade vi ganska välutrustade barn när de tar studenten. Mm. Så att jag hoppas att alla politiker som hör det här, ser det här, anammar att vi börjar föra in en vecka livskunskap. Och så var det någon lärare som sa, ja, vi har inte så mycket att göra veckan innan jul heller, så där kan vi också ta några dagar. Och där är det viktigt att fånga upp barn som har det tufft, för det är jättetufft att inte ha det bra och sen gå på ett långt sommarlov. Det känner ju du till. Ja, och inte veta, vad gör jag av det här lästa? Vem kan jag prata med? Och jag tänker också, jag skriver om de här pusselbitarna, de här små sakerna som man tänker att ja, det kanske inte var så viktigt. Jo, det är jätteviktigt. Eftersom de många små bitarna blir en stor tillsammans. Ja, precis. I din bok, Pia, så får vi ju följa hur du och din dotter, ni beskriver det som att dottern blir som en detektiv, en polis som lägger pussel, letar efter de här ledtrådarna. Mm. Mm. Och det är ju samma sak i din bok, Frida. Du och din moster försöker hitta förklaringar till vad som har hänt och varför din mamma mådde så dåligt. Vad tänker ni? Hur ska vi lyckas lägga det här pusslet innan någonting händer? Vill du börja, Frida? Ja, det där är ju en så himla bra fråga. Jag tänker att en sak vi kan göra är ju att, som Maria var inne på, att vi hjälper varandra och vara lite mer uppmärksamma på varandra. Och förstås, som du också nämnde, alltså att bara genom att våga ställa frågan, men hur mår du? Om man ser att en kollega inte riktigt mår bra, börjar bete sig annorlunda, man vet att han eller hon kanske har gått igenom en separation, man kanske märker att han eller hon börjar
lukta alkohol, eller man ser på en kompis i skolan att det är något som inte stämmer. Att inte blunda för det utan att våga agera. Och det spelar ingen roll om den här kompisen, om den kanske blir förbaskad till och med för att man ställer frågan, men våga göra det. Så att, herregud, jag har också mått jättedåligt, jag har varit med om grejer, du kan komma till mig, jag finns här på riktigt, kan vi inte bara... Och ibland vet vi hur vi är, så här, vi bara skyller och säger, men det är lugnt, det är bra, okej, säger vi tillbaka, fast när båda vet att nej, det är något som inte stämmer här. Lita på din magkänsla och fråga igen. Det tror jag är en jätteviktig första sak. Verkligen så här, men vi kan gå ihop, vi kan gå till företagshälsovården, vet du, det finns några digitala psykologer man kan ringa också, du kan ju börja med en sån, alltså bara tjata och vara där för varandra och visa omsorg. Mm. Pia, vill du fylla på någonting? Ja, jag håller absolut med, absolut. Och jag tänker också det här för de unga där, när man delger saker i förtroende. Och att man inte vill svika och gå bakom ryggen på någon. Men att vi lär dem tänka eller får dem att förstå att det där är viktigt, att du faktiskt sviker det förtroendet när det handlar om det här. Därför att om det inte tar vägen någonstans, då kan vi inte heller hjälpa den här personen. Utan man måste förstå att det här är en sån pusselbit som du måste gå iväg med. Du måste lämna den vidare till någon. Och det skriver du också om, Marie, va? Ja. Att håll inte hemlisarna. Håll inte hemlisarna. Och vi måste öka kunskapen. Vi behöver förstå, vad handlar det om att ha en depression? Vad handlar det om att ha ångest och andra psykiska sjukdomar? Men också förstå och reagera när någonting händer i livet. Att gå i pension kan ju vara fantastiskt. Men det kan ju också vara fruktansvärt om det är hela din identitet. Och så blir du ensam. Så att våga vara empatiskt påträngande när någonting i livet händer. Och faktiskt våga ställa frågan. Jag kallar ju min bok Hellre arg än död. För att vad är det värsta som kan hända? Ja, det värsta som kan hända är att du inte ställer frågan. Och att personen kanske skadar sig. Vi får våga ta den risken att någon blir arg på oss. Våga fronta det och vara lite modiga. Och då behöver man träna, precis som Frida sa. Vi behöver ha hjärt- och lungräddning fast psykisk livräddning. Vi behöver träna på att ställa frågor. Så grunden är kunskap och mod faktiskt. Jag tänker att om man då vågar, klarar att ställa frågan, man vågar fråga och vågar lyssna, så kan det ju bli otroligt tungt för mig som frågar och lyssnar. Och känna som ett ganska stort ansvar. Var ska jag göra av det här? Hur ska jag bete mig nu? Och då är det väldigt viktigt att förmedla att du kan komma väldigt, väldigt, väldigt långt genom att bara lyssna. Du behöver inte ha lösningen på hela den här personens problem. Vi kommer oerhört långt genom att bara lyssna. Det är ett första steg att våga stå där och lyssna och ta in och ställa liksom, öppna följdfrågor och vara empatisk lyssnande. Du behöver inte ha hela lösningen, men du kanske behöver guida din vän, hjälpa den till att få vård. Och är det akut, ja, men då får man faktiskt agera och köra till psykakuten, vare sig det känns bra eller inte. Så att det är väl ett viktigt mantra, att du behöver inte ha lösningen, men du kommer långt med att lyssna. Mm. Någon av er andra som vill fylla på där? Hur man ska bete sig som närstående? Jag tycker Marie säger det alldeles utmärkt. Hon har helt rätt. Jag pratade med Ulla-Karin Nyberg om det här så sent som igår. Och hon säger ju exakt samma sak. Alltså, lyssna, var där, visa att du bryr dig. Och sen vad hon pratade om också, vad vi också kan göra från det är ju, om vi ska gripa in ännu tidigare, så pratar hon om de här små omsorgerna. Att också visa långt innan smällen kommer, innan krisen är där, att vi fyller på med positiva budskap till varandra och berättar för varandra hur viktiga vi är. Av någon anledning tycker jag att vi är onödigt snåla på den fronten i Sverige. Ofta så sitter vi liksom och håller på massa goda tankar och medmänniskor. Vi säger så sällan till chefen eller kollegan eller kanske någon gammal underbar moster eller kusin eller, ja, ni vet, blomsterhandlaren, vem som helst. Bara säg till människor hur mycket de betyder för dig och varför du uppskattar dem. Att vi, om vi blir lite bättre på det och fylla på med hur viktiga våra medmänniskor är, då är vi bättre rustade när smällen kommer. Jag tänker på, i Sverige så är vi typiskt, när någon ska sluta på en arbetsplats, då kommer hyllningarna. Då kommer de här gratalen, och precis som de gör på begravningar också. Kan vi bli bättre på att säga det här innan? Där finns det också sätt att fylla på så att vi klarar de tuffa smällarna bättre. Vi lever ju i en väldigt speciell tid nu, och
många är mer isolerade, mer ensamma än vanligt. Och det finns ju en stor oro hos många att det här kommer leda till en mycket större, en stor ökning när det gäller psykisk ohälsa. Hur tänker du där, Marie? Hur ska man nå ut och visa omtanke och värme för de som känner sig extra ensamma just i den här situationen som vi är i nu? Ja, det här var ju ett stort problem innan, men det vi kan göra det är ju faktiskt att ringa, verkligen höra av oss. Nu får vi ju inte ses fysiskt, men vi kan ju faktiskt ses på en promenad och att faktiskt ta och lyfta telefonen och ha ett vanligt samtal och inte bara skicka sms, även om det för vissa är det lättare. Men att verkligen ta kontakten, precis som Frida säger, att kontakta dem som du vet du har runt omkring dig, och speciellt om du har någon som kämpar extra och som kanske lever helt själv. Jag skulle ju troligtvis bli oerhört nedstämd om jag inte hade min fysiska kontakt med mina familjemedlemmar. Att inte få någonting måste kännas oerhört tufft idag. Och då kanske man kan göra som Jan Beskow, en annan professor i detta ämne. Han säger att man kan lägga kinden nära och så får man värme av sig själv. Och då kanske man kan ha ett samtal och så håller man, så får man ändå känna lite värme. Alltså man får ta till de där små knepen för att förmedla att du är viktig för mig och att jag vill att du ska vara här. Det tror jag vi behöver göra än mer nu. Mm. Vad tänker du där, Pia? Nej, jag kan bara hålla med, och jag tänker också att man får försöka vara kreativ och hitta på saker som man kanske aldrig skulle ha kommit på annars. Vi bakar idag, vi gör det via Zoom eller vi gör det via FaceTime eller vi gör det tillsammans fast vi är på varsitt ställe. Komma på nya saker, och kanske även samtalen kan vara via FaceTime om man nu har den möjligheten, så att vi kan ses på det sättet i alla fall. Om det skulle vara så att man ändå hamnar i den här situationen att man träffar någon, man har någon i sin närhet som förlorar en närstående i ett psykologiskt olycksfall. Vad tänker ni då som själva har varit i den situationen? Hur kan man som omgivning visa närhet, omtanke? Hur ska vi bete oss? Jag tänker direkt det här vi pratade om, att man behöver inte ha svar, utan det räcker att lyssna. Det var så fint när man hade någon vän som faktiskt vågade komma hem, men som inte behövde säga så mycket, utan den kunde lyssna. Och jag hade också en vän som ringde och sa, du vet du vad, vi öppnar mataffären 8 för dig, så får du och familjen komma och handla, slipper ni vara med andra folk. Och bara en sån grej, den här tanken att vi förstår att det är jättejobbigt att gå ut bland folk nu. Kom innan vi öppnar, så får ni handla och vara klara tills vi öppnar affären. Det räcker med en sån grej alltså. Eller vi kommer med en gryta med mat. För vi gör något, det är väl det. Det är handlingen som räknas, precis som du säger. Och det var ju så tydligt, det var många som drog sig undan för det är svårt. Vad ska jag säga? Vad kan jag säga för klok sak? Nej, du behöver inte säga någon klok sak. Nej. Utan visa att du tänker på oss. Kom. Och det här är ju inte bara för personer som har förlorat någon i psykologiska olycksfall. Alltså att döden pratar vi inte om i Sverige så speciellt mycket. Så vi behöver bli bättre på att prata om förluster överlag och att dela dem tillsammans. Och du var inne på att det i sig är också en viktig förebyggande åtgärd. Kan du utveckla det, Marie? Ja, men det är så viktigt på hur man blir bemött, för vi har ju säkert massa olika erfarenheter här nu hur det är. Men att bli bemött på ett respektfullt sätt, att inte bli ifrågasatt och skuldbelagd för att någon har tagit sitt liv, är jätteviktigt. Att man blir respektfullt bemött på begravningsbyrån, att det inte är tyst där, de vet vad som har hänt men de nämner inte. Så att det är suicidpreventivt att bli bemött på ett bra sätt när man har förlorat någon specifikt i suicid. Vi har ju varit inne på det här med skuld lite grann. Jag tänker det är ju jobbigt att prata om och tänka på, men vi ska göra det ändå. För det är en väldigt central del i Fridas bok och i din bok, Pia, hur man känner det och hur man hanterar det. Vad tänker ni kring det här? Och liksom ihop då med det här egna ansvaret som vi ändå har för att försöka förstå hur folk mår, försöka hjälpa dem. Men hur ska man hantera den här skulden som jag tänker kommer hur man än gör? Ja, alltså det är en sån jättesvår fråga. Och jag tänker nog att den skulden kommer att finnas kvar. Alltid, den kommer aldrig försvinna. Jag har fått arbeta jättemycket med att tänka vad förnuftet säger och vad hjärtat säger. Jag fick arbeta länge med att sonen var en egen person och hade ett eget ansvar. Men jag
kommer nog alltid att tänka att jag som mamma hade det yttersta ansvaret som förälder. Det var mitt ansvar att se mitt barn och förstå att något var på gång. Och det är väl också en del i skulden att jag inte gjorde det och att jag inte hade den kunskapen som jag har idag. Mm. Som du säger, Marie, om jag hade vetat det jag vet idag. Nu var det så. Så det, den är jättesvår, den frågan om skuld. Jag tror att skulden kommer finnas. Mm. Vad tänker du där, Marie? Du har ju också läst, nu har vi tappat Frida en stund här igen, men även i hennes bok så handlar det ju väldigt mycket om där också hennes mamma faktiskt lägger skulden på henne. Och hon brottas med de här tankarna väldigt starkt att hon har mördat sin mamma. Det är ju ganska ovanligt att få så fruktansvärt brev som Frida har fått. Men det är, i och med att det är så mycket myter och så kring just suicid, så blir det ju per automatik ganska mycket skuld, eller kan bli i alla fall. Men om vi ser på det, att det är ju ingen som väljer att ta sitt liv. Det är ingen som väljer sin sjukdom. Om vi börjar få en ökad förståelse för att det här är inget val, så tror jag att det kan bli lättare att även hantera som anhörig. För vi väljer inte att få cancer, vi väljer inte att få en depression eller vad det nu kan vara. Och vi väljer heller inte att ta vårt liv. Så att det kan vara ett sätt att, återigen, jag tjatar om kunskap, men det är ändå en viktig bit för att faktiskt gå vidare även att inte bära så mycket skuld. Mm. Så att det är väl min, och jag är ju ovanlig i det, i och med att jag inte bär någon skuld. Och det stora var väl att jag fick sitta med min mamma när hon gjorde sitt första försök och ställa frågor. Hur i hela jävla friden tänkte du? Mm. Och hon förklarade, och hon trodde på riktigt att jag skulle få det bättre utan henne. Eller vi skulle få det bättre utan henne. Och det är en vanlig känsla. Och någonstans där så förstod jag att det här är inte, det är någonting annat. Det är inte min mamma. Och det har ju hjälpt mig med terapi såklart. Men att vara helt ren. Och det var samma sak när pappa dog. Att jag känner ingen skuld över att jag kunde ha gjort något annat. Mm. Så kunskap och att vi pratar om det. Och får hjälp kanske i terapi att diskutera. Så kan man lämna den där skulden kanske till slut bakom sig. Jag tänkte, nu har vi med Frida igen. Och jag vet, Frida, att du ville gärna utmana oss lite grann i det här med hur vi kan visa omtanke och kärlek till varann. Du hade en challenge i bakfickan till tittarna. Ja, men jag tänker det att vi har ju sagt det, alla vi tre, Maria och Pia, fantastiska författarkollegor. Jag tycker alla ska läsa deras böcker om de inte redan har gjort det. Tack. Men jag tycker att vi ska göra det vi säger. Ord som räddar liv heter ju hela den här sessionen nu. Och nu har vi ju försökt prata om hur vi kan tillsammans dela med oss av våra erfarenheter och hur det faktiskt kan hjälpa andra. Så jag tänker att vi bara ska göra en action nu så att vi utmanar alla som tittar. Det är ju hundratals som tittar just nu. Så att om alla vi nu när vi är klara med det här gör vad Marie sa tidigare, kanske inte bara mässar utan till och med försök ring. Ring i första hand till någon som du känner som är ensam. Och ifall du inte kommer på någon, då du tänker så här, men jag kommer inte på någon. Men då säger vi, då gör vi det enkelt. Då går vi in i telefonboken så kan vi bara hitta på en bokstav. Vad ska vi ta för bokstav? Ska vi ta V som i Värmlands bokfestival kanske? Så går vi in på telefonboken. Nu går jag in på min telefonbok här. Så tittar jag på kontakter. Och så går jag in på bokstaven V. Så ska vi se vad vi kommer till. V. Och så går vi tre hack ner. Så 1, 2, 3. Och vet du vem det här, den här människan är, så skicka ett mess eller ring den personen. Och bara säg så här, förklara från djupt av ditt hjärta varför den här personen betyder så mycket för dig. Och hittar du ingen på V så är det bara att gå ännu längre ner. Och då kommer du hitta någon fantastisk person som tänker, den här människan ska jag höra av mig till. Och jag gör det nu. För det var precis som Marie sa, det är inte vad du tänker utan det är vad du gör som räknas. Så ring den människan nu direkt efteråt och bara säg, hej du, jag kommer att tänka på det. Vad vill säga, du är så himla underbar tjej, kille, man, kollega. Och hur har du det? Jag tänker på dig. Jag uppskattar särskilt det här du gjorde där och där och där. Vad gör det? Så har vi alla gjort någonting konkret nu. Mm. Som sagt, ett konkret och bra tips där från Frida Boysen. Tack för att du var med oss från Stockholm. Tack Pia Sundgren-Storm för att du har varit med här. Och Maria, jag tänkte vi skulle avsluta bara med att om det är så att det här samtalet väcker tankar eller frågor eller någon som tittar som mår dåligt, vad gör vi då? Vad gör man? Det viktigaste är att man tar kontakt med någon. Om det så är en vän eller någon,
eller ringa till självmordslinjen som Mind har, eller 1177, 112 eller någon av de andra hjälplinjerna. Eller så kan man gå in på Suicide Zeros sida och se vilka kontaktuppgifter som finns till många organisationer. Men framförallt, ta kontakt och this too shall pass. Oavsett hur jävligt det är just nu så kommer det gå över. Och tillsammans så kan vi hjälpas åt. Tack så mycket. Tack. Tack. Tusen tack för det, Frida och Pia och Marie och Kajsa. För detta otroligt viktiga ämne som ni har lyft. Som Frida sa också, ta kontakt. Ring upp någon som känner sig ensam och prata med varandra. Vi måste verkligen i de här svåra tiderna ta hand om varandra och se varandra och lyssna på varandra. Någonting som vi faktiskt inte alltid är så bra på eftersom vi ofta är så upptagna av oss själva.